Nomineringsfilmerna för årets bygge sponsras av Kramo för en bra dag på jobbet. Varje dag passerar i snitt 70 000 fordon broarna på E4 vid Rotebro. Dessutom passerar 600 tåg och 25 000 fordon under broarna. Det gör den till en av Sveriges allra mest trafikerade knutpunkter. Efter 4 års byggnationer har broarna bytts ut. NCC genomförde entreprenaden med en innovativ och billig lösning. Att formen totalentreprenad användes var enligt byggherren Trafikverket nyckeln till att det blev så. Alltså, när vi fick in anbuden så såg vi dels att den här lösningen var billigare än vad vi hade räknat med. Det var ju det första som vi reagerade på. Och det andra är ju just den minimerade trafikstörningen som det har lett till. Att bygga en permanent bro i ett tillfälligt läge som vi sedan skjuter på plats då, har gjort att vi kunnat ha trafiken helt oberörd egentligen, eller helt opåverkad under hela entreprenadtiden. Bygget var en teknisk utmaning för entreprenören NCC. Grundläggning, rivning av gamla broar, flytt av den nya bron. Allt skulle göras med alla 6 körfält öppna under byggtiden. Att vi grundlägger nya broar intill trafikerade broar. Och i och med att vi har grundlagt 3 stycken broar här. Dels den tillfälliga bron och sen 2 permanenta grundläggningar med trafik på respektive bro och även järnväg, så har det varit väldigt komplicerat. Under byggtiden inträffade bara 3 tillbud som resulterade i mer än 8 timmars frånvaro. Inget av dem var allvarligt. Säkerheten var ständigt i fokus under projektet. Vi har i projektet använt oss av en metodik som innebär att riskerna helt och hållet har styrt agendan för hela projektet. Riskernas prioritet har helt och hållet varit avgörande för de frågor vi har jobbat med. Bygget av vägbroarna i Rotebro blev 100 miljoner kronor billigare än Trafikverket först hade räknat med. Det har prisats för sitt miljöarbete och teamet bakom projektet kan nöjt konstatera att trafiken flödar på, som den ju har gjort hela tiden.